I denna övning ska du använda rullen som du får låna av sjukgymnasten på avdelningen. Lägg rullen i knävecket under båda knäna. Lyft hälen och försök sträcka knät så mycket som möjligt. Håll kvar i cirka 5 sekunder. Sänk sakta och kontrollerat ner igen. Utför övningen 5 till tio gånger i följd. När du kommer hem kan du tillverka en egen rulle genom att rulla ihop några veckotidningar, en kavel eller en fylld petflaska som du lindar in i en handduk eller ett lakan och fäster gummiband runt.